befinner oss alltså vid lite nere i nedanför Nakenbadet i Billudden. Vädret som ni ser väldigt isigt och mulet. Och det blåser nordlig vind. Jag tog vattentemperaturen för en stund sedan och den låg på ungefär 4-4,5 grad. Så det är väl inte för kallt. Men jag har provat att fiska både med sambadraget och med blanka skedar, men ändå inte haft någon lycka. Men vi ska nöta på ett par timmar till. Det här ser alltså Billudden ut idag, torsdag. 4 april är det väl idag, va? Ja, där är det. Och kallt, blåsigt, oroligt vatten, men det ser faktiskt bra ut ur öringssynpunkt, va? Trodde jag hade ett napp alldeles nyss, men det som satt på, det var lite kul faktiskt. För det som kom upp, det var nämligen en wobbler. Den här wobblern kom upp istället för en fisk. Ja, dags att fiska vidare och se om man kan kroka någon riktig istället.